Gravid Lena är gravid i åttonde månaden. Hon har fött fyra barn förut så hon vet hur det fungerar. Hon har varit gravid sex gånger. En gång fick hon missfall. Då var hon mycket ledsen. Lena går till MVC för att kontrollera att barnet i magen mår bra. Lena är trött och har ont i kroppen men hon mår ganska bra. Barnmorskan lyssnar på barnets hjärta. Barnet mår bra. Det är tre veckor kvar till förlossningen. Lena längtar efter sin babys och Ines längtar efter sitt syskon. En kväll känner Lena att hon får verkar. Det är tre minuter mellan varje verk så hon ringer en taxi. Liam och Joel lovar att ta hand om sina småsyskon. Lena ringer till sin syster Ellen. Ellen möter Lena utanför BB. Ellen får vara med på förlossningen. Lena får en liten pojke. Han är 48 centimeter och väger 4,2 kilo. Han mår bra och på kvällen får Lena och bebisen åka hem. Nova tycker att de är många syskon redan. Hon frågar Lena Varför vill du ha fler barn mamma? Räcker det inte med oss? Hjälp Lena att svara på Novas fråga.